Jag heter Eva Trore Dahlberg. Jag är agronom och jordbruksekonom. Och jag är just nu i Burkina Faso. Nu försöker jag leva halva året i Burkina Faso och halva året i Sverige. Jag träffade min man vid ett universitet i USA. Han tog sin MBA och jag tog min Master in Agricultural Economics. Vi sa att vi skulle följas åt. Om jag följde med 4 år till hans land skulle han följa med 4 år till mitt land och så vidare. Och jag fick jobb här med FN, kom hit och började jobba i ett byskogsprojekt. Och det var så jag lärde känna det här landet och jag blev fullständigt förälskad i det. Här finns 60 olika etniska grupper, lite mer än 60 faktiskt. Alla talar olika språk, alla har olika traditioner och olika hantverkstraditioner också. Det är jätteintressant. Det är inget turistland för den vanliga strandturisten. Hit kommer bara sådana som är väldigt intresserade av gamla kulturer, riktigt hantverk och en inte så lätt tillgänglig natur alla gånger. Det är svettigt, kämpigt att ta sig fram på vägarna, men man har mycket lön för mödan när man väl kommer fram.